rullar startbilen. Vi gör klart för start i lopp nummer 12. Och ritkort innan start nummer 10. DMX Ulf Olsson spelar till 39 för 10. Vi har 10 hästar bakom bilens vingar. 1640 meter. De har cirka 100 meter kvar. Helt start. Där släpper bilen iväg fältet. Snabb utifrån nummer 5, Smita undan som dock galopperar. Längre ner in nummer 3, Närbyflickan. Närbyflickan tar hand om ledningen. Vi har där också på innerspår nummer 2, Elvis Tabak. Fram utvändigt där kommer nummer 4, Sagerjärven. Vi har också i spåren nummer 8, BB Körre mellan hästar. Arja Balderina nummer 9. Framme har vi nummer 3, Närbyflickan. Går nu strax på utsidan nummer 8, BB Körre. Vi öppnar 500 meter, det gör vi på 1.24,5. När vi nu strax har två varv till mål. Närbyflickan, Elvis Tabak som andra. Utvändigt BB Körre, tredje paret invändigt 7, Styvsdunder. På utsidan där nummer 4, Sagerjärven. Vi har i tredje fjärde paret invändigt nummer 1, MJ Storm. På utsidan där 9, Arja Balderina. Bakom denne följer favoriten 10, Demex. Vi har också Norby Kuling avslutar i ett andra spår längst bak. Nummer 5, Smita undan. Norby Jansson leder med 3, Närbyflickan. Som för sin del strax kommer upp och passerar 1000 meter och då tar 9, Arja Balderina sats från kön. Vi öppnar varvet på 1.27,6 och får svar där invändigt av nummer 8, BV Körre. Hård köbning om spets där nu. Ny ledare 8, BV Körre. Pressar på utsidan, det gör 9, Arja Balderina. Vi har där som tredje nummer 3, Närbyflickan. Vi har också Sagerjärven. Andra paret utvändigt till nummer 10, DMX. Elvis Tabak finns på insidan där också. 7, Styvsdunder. BV Körre kommer strax upp då vi har avverkat 1500 meter av loppet. Då ligger tempot på 1.27,7. När vi nu strax ska ut på slutvarvet med nummer 8, BB Körre, då får han strax sällskap av nummer 10, DMX. Vi börjar slutvarvet med BB Körre, DMX på utsidan. Fram i spåren också nummer 6, Norby Kuling. Ryggparedaren Arja Balderina. Tredje paret in, Närbyflickan. Ner där i andra paret utvändigt hittar nummer 6, Norby Kuling. Längre ner på innerspår också Styvsdunder. Ut nu strax på den sista borta långsidan och påbörjas ett avancemang långt nerifrån. Nummer 5, Smita undan, drar med sig nummer 1, MJ Storm. Vi har också med där nummer 2, Elvis Tabak. Vi har avverkat 2000 meter, 1.28,4. Fortfarande BV Curry i ledning när vi nu strax har 500 meter hem. Vi går in i slutsvängen med nummer 8, BV Curry. På utsidan 10, DMX. Rygg på ledaren utan lucka nu. Nummer 9, Arja Balderina. Har ett galopp i kön, Sagerjärven och nummer 5, Smita undan. Fyra hästar som har gått ifrån de övriga tar upp jakten lite längre ner. Det gör nummer 7, Styvsdunder som är gott gåendes. Men vi har dem nu strax in mot upploppet med BV Körre, DMX på utsidan. Bakom där i bakfickan sitter nummer 9, Arja Balderina fastlåst. Vi har också nummer 6, Norby Kuling som nu plockas ut i ett tredje spår. DMX har ett litet övertag, invändigt kämpar fortfarande nummer 8, BV Körre. Långt ut kommer då nummer 6, Norby Kuling. Det ordnar till den sista biten, men det blir stenhårt fördel nummer 6, Norby Kuling. Men vi får titta på målfotot. Jag stod just mitt i livet, visste inte vilken väg jag skulle gå. Jag hade trott på allt som stod skrivet, tills den dagen då jag började förstå. Jag har rusat
stött blind på vägen och inte sett mig om åt något annat håll. Och aldrig någonsin sagt att in på stegen trott jag hade insett livets innehåll. Jag ville fånga dig och hålla kvar i min famn. Någonstans var du på väg och jag hann ifatt dina steg. Som stormen river upp ett hav så möts vi här i natt. Två vilsna skepp på väg är kvar. Inga tvivel kvar, inga frågor som krävs.